Visa nu då. Ja, det är... försök förklara. Du kan göra det jättelångsamt här. Du behöver inte dra. Nej, men jag... Och där stoppar jag och så träffar jag bollen ungefär så. När jag skjuter. Och sen stannar pendeln. Så blir det. Hårt, eller? Ja, hårt. För att det är inte så mycket till kraft i pendeln som du... Exakt. Och sen skottet kanske inte... Ni ser ju, om ni ser på mål och Frankrike så stöter sig bollen innan mållinjen. Ja. Så att det liksom... Det är... Men tanken är väl att få till wobblen och ställa målvakten. En gång till. Får vi visa en gång till. Okej. Kliver fram och så träffar vi där. Och så ska du luta på den. Nej, exakt. Ja, bra. Ja, men då vet du det. Gå till hem och träna. Exakt. Tack så mycket, Emil. Lycka till framöver. Tack så mycket. Tack.